Där är Höganäs Sportcenter i Lerberget, den nya arenan där det vankas derby. Alltid fullsatt är på plats. Vi är rätt så nällade nu på att se fotboll, eller hur? Ja, det ska bli oerhört kul, verkligen. Höganäs BK mot HF Akademi, alltså två lag som kommer med segrar in till den här matchen. Där kommer Mike Barbier se väldigt glad ut, han är tillbaka i startelvan. Det är en clown det också. Ja, det är det, va? Ja. Ja. Kanske glad också att han är tillbaka från start. Ja, jag pratade med honom för några dagar sedan och då hade han ont i knät. Men nu är han väl redo, vad det verkar som. Det blir intressant att följa. Han spelar ju HF Akademi, den gamla FF-an. Exakt, exakt. Så han kan dem väl utan och innan. Han kommer på samma kant som Getachev. De bildade ju en ganska bra kant i HF Akademi. Så vi får se, det ska bli intressant. Fick de färska startuppställningarna här. Rasmus Andersson in från start. Det gick ut över Måns Karlsson som är på bänken. Annars är det inte något häpnadsväckande i Höganäs startelva. Mer än att man bara har en målvakt idag. Armand Kadura, det är inte så bra. Han har varit bra, men de har inga reservkeeper. Nej, Rickard Jansson är borta. Så vi fick höra här om Kadura tvingas lämna, så är det nu Niklas Hansen, ytterbacken, som får ta på sig handskarna. Hoppar in i holken, vi får se om det behövs. Vem står i HIF Akademi? Kalle Joelsson. Intressant keeper. Lödde. Exakt, exakt. Satt ju på bänken mot Kalmar i den allsvenska premiären för HIF också. Vi ska säga det, jag funderar lite över publiksiffran här idag. Kanske inte blir sådär jättemycket, men det kommer rätt mycket folk här nu. Och jag pratade med ledningen i HBK att man har delat ut 2000 flyers här i Lerberget och Höganäs. Så tar man med den kommer man in gratis. Och så likar man kommer man in gratis på Facebook. Och har man inte Facebook så gör man så när man går in. Och de försöker. Det är bra, det är bra. Vi vill ju ha folket till fotbollen, så det, ja, det är bra. Man får ta till alla medel. Slutordet då inför matchen, det får du Erik. Vad förväntar vi oss för match och hur slutar det framförallt? Jag är intresserad av att se Höganäs som är tyngre lag mot ett HIF Akademi som många gånger är ganska tunt och lite valpigt och junioraktigt. Vilket man får acceptera när de är så unga. Så det ska bli intressant att se. Jag håller väl Höganäs lite som favoriter. Även om de är jämna i tabellen, borde ha 8 poäng. Jag hakar på den analysen faktiskt. Vad slutar du då? Där kanske vi skiljer oss lite. Ska vi hoppas på många mål och säga 3-2 till Höganäs? Mm. Då säger jag 3-3 då. Mm. Så slår vi vad med en korv här bakom oss. Vi tittar på matchen nu och så ses vi efteråt. Hemmalaget Höganäs fick bästa tänkbara start i den här matchen, för det tog bara 9 minuter innan Visa Nici tillbaka efter avstängning nickade in ledningsmålet bakom Kalle Joelsson i HIF-målet. Alltså på första situationer har vi varit bra offensivt, defensivt har vi varit sämre på det. Men bra hörna, Visa kommer upp bra och nickar in den, så det är så det ska se ut. Jublet på Höganäs Sportcenter hade precis lagt sig när Robin Hovsö tryckte in 2-0. Ja, Robin har producerat mängder med chanser de senaste 2 matcherna, så det var väl jätteskönt för honom att få sätta dit den. Höganäs var det bättre och tyngre laget i den här halvleken, och det kunde blivit ytterligare något mål i den första halvleken. Olycklig start för 2 snabba mål i början, vad tänkte du? Ja, det är klart, omkullkasta är såklart en plan och sådär, va. Kommer 0-2 så får ju vi börja gambla kanske lite tidigare än vad vi hade velat. Ja, så är det ibland. Man har motgångar, det gäller bara att anpassa och liksom gå vidare. I andra halvlek ryckte akademin upp sig och fick fart på både fötter och bollen, men var ganska uddlösa framåt. Men i den 68:e minuten kunde Felix Bindelöv göra 2-1 och nu fick akademin vittring. Lite missförstånd där, va? Vid det baklängesmålet. Ja, det är för dåligt. Sen vems fel det är, det får vi se. Men det ska inte hända. Då ska vi kolla med huvudpersonen själva, Mike Barbier, snart. Ja, det får vi göra. Heta känslor emellanåt, och Sven Andersson, assisterande tränare i HIF Akademi, fick lämna HIF-båset. Högerbacken Niklas Hansen kunde sätta spiken i kistan i 90:e minuten och 3-1 till Höganäs i derbyt. Ja, det var väl en okej fotbollsmatch, tycker jag. Får gratulera Höganäs, jag tycker de är strået vassare än oss över 90 minuter, så att det var väl rättvist att de vann 3 poäng då, tycker jag. Vi är trygga i vårt låga försvarsspel, och många matcher har sett ut så här att motståndarna skapar nästan ingenting på oss, och vi har skapat mycket framåt. Jag vet inte om man är... Alltså, man ser det bara för sin eget lags bästa, men jag tycker vi skulle gjort flera mål idag och så vunnit 2, 3, 4, 5 bollar.
Höganäs bollklubb vinner mot Akademin, HF Akademi, med 3-1. Och det var en match som inte är helt svår att analysera, Erik. Nej, vi var inne på det inför matchen att Höganäs förmodligen skulle vara tyngre mot ett lite valpigt och uddlöst Akademin. Och så blev det också. Jag tyckte det var klassskillnad, framförallt i första halvlek. Man vill ju höra lite hur du tänker, Mike, som har tillhört Akademin alldeles nyligen och nu i Höganäs. Alltså, jag tycker Akademin har rullat bra boll och denna planen är inte den bästa. Så det gynnar oss ännu bättre, men jag tycker vi visar att vi ska vara i division 2. Vi lägger mycket långbollar och så, men det gäller också att vinna dem och vinna andra boll. Det är det vi gör bra, och vi har två snabba mål och det är det som gör att vi vinner den här matchen. Ja, precis som Mike är inne på, planen bidrar ju mycket och Höganäs kan ju variera sitt spel och har Hofse där framme, Robin Hofse, som river och sliter och gör en väldigt bra match och dessutom målskytt. Det var ju en match som passar Höganäs bättre än Akademin helt enkelt. Jag tänker på målet där, ni släpper in. Har du någon fråga där, Erik? Ja, vad händer? Ja, missförstånd med mig och målvakten. Han skriker om mitt namn och tror han ska komma ut och ta bollen, och då väntar jag ett tag, men han kommer inte och då blir det halvt. Sen kommer han ut och då är det för sent och så kommer en vit spelare och glider in bollen. Annars brukar han skrika Kadu! Kadu alltid, ja. Alltid. Var det det ni tjafsade om här på vägen ut? Ja, absolut. Absolut. Ni kunde inte släppa det? Nej, det kan man inte. Alltså, vi vinner matchen, men det är ett slarvigt mål som inte ska hända. Det hade kunnat hända. De har kanske haft 2-2 till exempel, men nu vinner vi matchen, så det är skönt. Vems fel var det då? Absolut Kadus fel. 100%. Nu kan inte han svara för så här. Han får väl skriva i kommentaren under slaget här. Det blev 3-1. Ingen av oss hade rätt. Nej, jag sa 3-3 och du 3-2. Jag tycker jag ska få en halv korv i alla fall. Du ska få det. Ja. Tack så mycket. Tack.